Vi tänkte göra så här att Ebba och Thomas ska strax få komma fram här på scen och så ska de hålla ett samtal under ledning av vår kollega Anna Sandborg. Och då ska de utforska lite hur de ser på tillit och styrning utifrån sina respektive förtroendevalda roller och den erfarenhet de bär på. Sen kommer Laura Hartman komma in i bästa fall här nu under tiden, och när hon har kommit hit någonstans om någon halvtimme kanske, så kommer jag föra ett samtal med Laura om hennes roll som ordförande för tillitsdelegationen. Vad är det där egentligen för uppdrag som man har bett henne att utreda? Och kan man utreda egentligen hur man ska ta och förstärka och förbättra tillit och styrning, eller en tillitsfull styrning utav välfärdsverksamheter? Det är ju en inte helt enkel uppgift som de ska ta och jobba med under närmaste, säg, 1,5 åren är det väl ungefär. Och det där är klart med henne och det samtalet vi har fört, så tänkte jag att Ebba och Tobias och Anna också kommer upp. Och sen har vi en liten avslutande samtal då ni också får chans att ställa era frågor till panelen. Så att försök att hålla dem lite i minnet, så ska de ta och fångas upp därefter. Efter det så bjuder vi in till mingel. Några har redan provsmakat lite och insett att det kan bli väldigt gott efter att vi är klara med det här. Så att något lite glas och något lite tilltugg, det är det vi bjuder på. Vi ska prata om tillit. Det känns lite grann som tillit är the buzzword. Så. Och då finns ju alltid en risk att det hamnar på floskeltoppen och så tappar det liksom sin riktiga edge. Sådär, va? Så därför ska vi grotta lite grann i vad står det egentligen för och vad menar vi när vi slänger oss med ett så fint ord som tillitsbaserad styrning, Ebba. Vad är det för dig? Vad menar vi då? Det är en väldigt bra fråga. Jag plockar ner den till min egen verklighet. Så det är ju, någonstans är det så att både när det handlar om vilket mandat jag själv har, så handlar det ju om den tillit som finns från mitt parti till mig, där jag alltid måste hämta hem det. Men sen handlar det ju också om hur jag måste bygga en tillit till den. För att vara politiker, jag brukar ibland jämföra med, det är lite grann som att sitta i baksätet på en bil och tala om vad bilen ska köra. Och få se till att den verkligen hamnar rätt. Men det är vi har inte verktygen, det är inte vi som ska göra jobbet, utan det är andra som ska göra jobbet. Utan vi ska ha en idé om vad vi ska och liksom hur vi ska ta oss dit. Och då blir det någonstans att bygga ett ledarskap som handlar om dels att man är väldigt tydlig om var någonstans man är på väg och vad man vill åstadkomma. Men sen också ha tillit när det inte händer lika snabbt som man kanske önskar, att inte då köra igenom väldigt många fler beslut. För det är en sjukdom som jag tror vi många politiker gör. Så för mig är tillit också att ha det är verkligen att ha tilltro till att om jag kan förmedla vad jag vill åstadkomma, så kommer också verksamheten att leverera det. Mm. Härligt. Thomas, hur... Ja, tillit. Tillit är väl ett nytt modeord som vi nu ska lära oss. Och det är självklart på det viset. Enligt min uppfattning så förutsätter all ledning och styrning bygger på tillit. Ett förtroende mellan parter. Annars har du inte uppdraget, om inte jag känner förtroende för dig, till exempel en landstingsdirektör, när jag är rollen som tidigare landstingsstyrelsens ordförande. Jag har varit med och entledigat tjänstemän just därför det förtroendet har upphört mellan oss. Så all ledning och styrning, oavsett när vi pratar om new public management eller något sånt, förutsätter tillit. Sen, det är ingenting jag tror man kan utreda fram, utan det måste man vinna. Du vinner förtroende. Båda vi har vunnit förtroende inom våra respektive partiorganisationer. Vi har vänt oss till väljarna och blivit valda. I många fall med väldigt fina numerärer vad det gäller personkryss. Det är ju nya sättet att mäta popularitet på. Så att jag tror att just det här att vi måste vinna och också förvalta det ansvar som är givet oss. Och då kommer vi in på tillitens kärna. Mm. Tillitsbaserad styrning, det bygger ju på något sätt, och det säger ni ju båda lite grann, att det handlar om att bygga en kultur. Man är ju lite nyfiken på hur det går till, inte när banken har stängt klockan 3, men det är lite samma sak. Alltså, hur är det i partierna egentligen? Vi som har varit tjänstemän hela livet har ju inte riktigt haft tillträde till de rummen. Går det att styra med tillit i ett parti, Ebba?
Ja. Eller är det någon annan form av styrning som gäller? Alltså jag tror att man behöver använda alla verktygen i en verktygslåda om man ska leda ett parti. I mitt parti så har vi inte den, åtminstone inte i den kommun jag är, då har vi en person som är arbetarkommunens ordförande som inte då kan vara kommunalråd. Så att vi har ju ett delat ledarskap för partiet. Men jag hämtar ju hela tiden mitt mandat. När vi har olika former av ledarskapsutbildningar, vi brukar ha det med den politiska ledning och den kommunens ledning tillsammans, då brukar jag förklara hur komplicerat det är hur vi styr. Alltså liksom var jag måste hämta mandat någonstans ifrån innan liksom förslagen kommer. Det vill säga att jag måste dels hämta från mitt eget parti och sen måste jag se till att majoriteten är överens om det. Och sen så ska det genomföras i hela liksom, den kommunala organisationen. Så det är ju en väldigt komplex bild. Jag brukar ibland tänka sig att de tjänstemännen borde mycket mer läsa vilka partier som vi har, liksom, vilka pamfletter eller valprogram vi har gått på val. Det gör de mycket mer än du tror. Ja, men det vore bra. För det märks inte alltid att de gör det, tänker jag. Nej, det är inte säkert de gillar det de ser, men nej, de läser. Men ibland så tänker jag att det är verkligen så att jag tror att om man ska leda ett parti så handlar det hela tiden om mandat. Och det är en tillitsfråga. Det är någonting, jag kan tala om det datumet när jag blev vald till KSO, men jag kan också tala om det datumet där jag fick mandatet av min parti att leda kommunen. Och det är inte samma datum, utan det var en resa på 3 månader innan de gick med på att jag faktiskt tog det där, ett riktigt problematiskt beslut utifrån partiet. Så förankring och tillit ligger lite, det är liksom 2 kusiner som krokar arm. Ja, lite framförallt så i början så är det så. Sen kan man ju ha ett väldigt starkt mandat som gör att man kan ganska snabbt förankra någonting. Så det är ju verkligen, vi är ju i förtroendebranschen helt. Och det är också att våra ledande tjänstemän i relation till oss är också en förtroendebransch. För jag håller med, helt med det du säger, Thomas. Om man inte har förtroende för sin kommundirektör eller förvaltningschef, då går det ganska fort när det blir helt ohållbart. Precis, det känner vi igen, en del av oss. Ja. Och vi har ju båda, utifrån de partier vi representerar här nu, Socialdemokraterna och Moderaterna, erfarenhet när det går väldigt fort att en partiledare så att säga byts ut. Jag menar, vi har hos Moderaterna sådana exempel och det har ju ni också. Så att, men jag tror att man ska vara tydlig också att ibland blandar man ihop det här med jag har förtroendet inom min organisation och partiet i Västmanland, om vi säger så, förbundet, partidistriktet, säger Socialdemokraterna. Ja, de vill ha ett ord med i laget. Och jag har ju också committat mig till att följa ett program som är antaget i särskild ordning. Jag skriver ju på mer eller mindre ett avtal. För det första så lovar jag att jag är redbar och inte har några lik i garderoben. Och har jag några lik i garderoben så har jag redovisat dem innan. Och dessutom lovar jag att allt jag har stort och har i ordning och uppförande. Det, så är det. Men jag vill föra in en komponent till det. Att det här är inte detsamma som att vara, jag tar tillit, det är inte detsamma som att vara populär. Vi är inte i en popularitet, någon sorts melodifestivalen. Utan det handlar inte i första hand om att vara populärast. Utan det handlar faktiskt om att förtroendet bygger på att i den funktion som ledande politiker har också att man vågar ta obekväma beslut. Och ta konsekvenserna och ansvaret för det. Och där finns ju en hel del att säga. Ordet tillit känns ju lite mjukt så där, alltså att man jobbar med de mjuka värdena, kommunikation, man litar på varann, man utgår ifrån att ens arbetskamrater eller vad det nu kan vara talar sanning, alla de här goda egenskaperna som vi vill se, och ur det bygger en kultur som främjar en bra takhöjd, det vill säga att man kan ganska fritt säga sin mening. Men om jag säger så här att kultur slår struktur ur ett tillitsperspektiv. Vi har ju en väldigt tro på struktur naturligtvis med rutor, vet ni, och linjer och den är chef över den och den rapporterar till den och så. Men om jag påstår att kultur slår struktur, vad säger du då? Om det.
Ska jag börja? Ja. Jag håller med om att kultur slår struktur, men kultur utan struktur är helt hopplöst. Så att man behöver ha båda. Men det är klart så att det är verkligen så att för det är ju det där liksom finstämta med tillit. Att det inte alltid så att det är rätt person i organisationen som man har den där tilliten för när det verkligen bränner till. Och då gör vi ju det här politiker som organisationen ofta inte tycker om. Då går vi på den som vi har tillit till. Det brukar man inte tycka om som chef, ja. Eller hur? Politikerna ute och valsar ute i förvaltningarna och ger order. Det händer väl inte i Region Västmanland förstås? Det kommer vi naturligtvis att fortsätta. Jag har inget hopp om något annat. Med 6,500 landstingsanställda i Västmanland så kan ni förstå att det motsvarar väl då med deras familj ungefär 18% av valmanskåren. Så det är ju klart. Det är ju valarbete varje dag. Nej, men jag ska fatta mig kort. Jag håller helt med dig. Finns ingen anledning för mig att utveckla det ytterligare. Jag tycker du träffade pudelns kärna direkt. Men får jag också säga, jag fick ju en inbjudan här. Styrning, hjärta, tillit, kan det bli sant? Nej, det kan inte bli sant. Utan hjärnan måste faktiskt vara med. Hjärnan måste vara med, annars kommer det inte att fungera. Det kan vara mera känsla, det kan vara mera hjärta, det kan vara mer tillit, men hjärnan måste vara med. Om man siktar på hjärtat så kanske det rycker med hjärnan. Ja, du har inte jägarexamen, du inte. Det är helt riktigt. Jag har inte jägarexamen, men jag brukar få ta hand om köttet när det är skjutet. Ja, så jag är inte så långt ifrån som man kan tro. Idag så är det ju många också som ropar på hårdare tag. Om vi nu tänker oss att tillit är egentligen en mjukvara, så är det ändå, om vi tänker på de samhällsutmaningar som vi har som ni alla kan räkna upp, så är det ändå många som säger nej, men fler poliser, känner vi igen, eller hur? Ibland är det lite bud så, 10 000, 20 000, budet lite olika. Det är också hårdare tag kring straffskalor. Det kan också vara hårdare tag på annat sätt. Alltså som någon slags, tolkar jag det som, uppgivenhet inför problemen. Att man vet inte riktigt vad man ska ta i med till sist. Därför att problemen är så stora att man inte kan lösa dem. Vad händer med tilliten när vi hamnar väldigt mycket på den sidan? Nu får du börja. Oj, jag trodde jag kunde förhålla mig. Det är mycket lättare. Men självklart, ja, men det är ju klart att tilliten reduceras eller minskar relativt vad resultaten är. Om vi nu tar till exempel polisen och förtroendet för polisens förmåga att lösa brott. Om vi nu har en uppklarande procent på 14. Och vi tidigare hade runt 24. Ja, då har ju naturligtvis tilliten till polisväsendets förmåga att lösa brott minskat eller gått ner. Vänder jag på resonemanget och närmar mig det ur en annan synvinkel, då säger man hårdare straff skulle vara lösningen. Men om vi nu vänder på det här och så säger jag att det kanske inte är hårdare straff utan bara tillämpa den skala som är. Den rabatt som är, då har du vänt problemet på ett helt annat och beskriver det på ett annat sätt. Så att allting det här är ju också knutet till tillit i förhållande till förtroendet, i förhållande till resultat som det allmänna levererar. Om jag lägger till frågan här när Ebba får mikrofonen, att när man ropar på hårdare tag, eller för det är ju i så fall en kraftfullare styrning av hela samhällsmaskineriet som man egentligen ropar efter. Kan det också vara någonting som bygger tillit utifrån lite grann det du är inne på, att samhället förmår att spänna musklerna och ta itu med samhällsproblemen? Eller är det åt andra hållet, att samhället inte har klarat sin uppgift så därför måste vi liksom pumpa upp oss? Jag tänker att det först bygger otrygghet. Därför att vi, liksom, media är full av den bilden och de utmaningar vi har. Och sen om man tittar på statistiken så ser inte brottsstatistiken ser inte likadan ut när det kommer till, för vi har färre våldsbrott i Sverige idag än vi hade 1974. Och det kommer inte fram och så vidare. Så att vi har, den här bilden av hur det ser ut och hur samhällsutvecklingen och de utmaningar har, den spelar ju också på, kanske mer på, jag tror att den skapar mer otrygghet än att skapa tillit. Men samtidigt så är det så, jag tror att jag är den typ, förutom Brås kommunstyrelseordförande, så jag är den enda kommunstyrelseordförande i Sverige som är nöjd med den nya polisorganisationen. Vi tycker den fungerar jättebra.
Botkyrka för första gången fått så pass många poliser så att vi faktiskt aktivt kan göra det polisen behöver göra. Och vi har ett samarbete som också innebär att vi kan göra förebyggande arbete. Och vi kan se att man nu i de områden där man tidigare inte larmade, så gör man det. Så där har man fått en ökad tillit till systemet. Så vi tänker att först blir det otrygghet, men sen om vi faktiskt lyckas leverera på det med ökade resurser, då kan vi faktiskt skapa ökad tillit. Men det handlar ju också om leverans. Det handlar om leverans. Ja, eftersom jag då sitter i insynsrådet för polisregion mitt, så kan vi då konstatera och boende i Västerås. Nej, men där har vi den omvända. Där klarar man inte uppgiften och det erkänner man. Så att det här är, det ser man inom samma system, två olika resultat. Och det är naturligtvis utifrån hur, förmodar jag, vilka prioriteringar och hur man jobbar. När man är förtroendevald på så höga poster som ni är, så har det yttersta ansvaret har du i Botkyrka, och du har haft det yttersta ansvaret, men du är också ledare nu i oppositionen, så det är också ett stort ansvar. Hur ser ni på det här med att vara förebild? Det kan ju kännas lite gammalmodigt möjligen. Om man tänker tillbaka på, det går så himla långt tillbaka på landsbygden, så var ju prästen lite förebild. Men nu är ju inte det. Läraren hade en väldigt förebildsroll på de små orterna. Och ett antal sådana yrken har liksom varit förebilder för andra. Och det här kanske eroderar mer och mer. Lika fullt när det händer någonting, så har ni ju en tendens att ändå blossa upp med ganska stor indignation. Hur resonerar du kring att vara en förebild, att vilja vara en förebild? Jag tänker att man måste vilja vara en förebild och att man måste leva som man lär. Det är jätteviktigt, för annars finns det inget förtroende och ingen tillit till en. Men det är klart att om ni skulle fråga mina barn, så skulle de säga att en av mina vanligaste repliker är så här: det där kan vi inte göra för jag är kommunalråd. Nej, men lite så här skämsamt att nej, men vi går inte över röd. Nej, även om det inte är några bilar, så väntar vi tills det är grön gubbe. Nej, men så här, små saker i vardagen, så vet man att, och med tanke på att alla har mobiltelefoner och alla kan filma, och även om vi i Botkyrka inte har den värsta mediebevakningen som vissa andra kommunstyrelseordförande har, så är det ändå tillräckligt för att det bara ska vara så här uppmärksammat om det händer någonting. Alla medborgare har ju mobiltelefoner och ja, de är absolut. Ju dagens nyhetsreportrar idag, så de behöver inte ha någon lokalredaktion. Jag tänker att det handlar om både, det jag kan ibland oroa mig för, det är ju också vilka som därmed kan tänkas att stiga på som politiker. Jag har inte en bakgrund som SSU-are, så jag har haft så kallat riktigt jobb en gång i tiden. Men det blir ju också så där att det blir frågan, måste man ha tänkt på att man ska bli politiker hela sitt liv för att kunna vara liksom redo att bli det den dag man får ett förtroende? Eller måste man, vilken acceptans finns helt enkelt? Och jag tänker att det hände någonting, för att om man ska vara lite så här krass, så var det tidigare varit socialdemokrater som vi blev väldigt hårt granskade. Men moderater hade lite frikort i vissa frågor. Men det har ändrats. Det ändrades när ni kom i regeringsställning 2006. Så att det är mer likbördigt nu vad man kräver. Vad får du offra på altaret för att vara en så oförvitlig medborgare som möjligt, så att det inte samlas några nya lik i din garderob? På det altaret offrar jag inte så mycket. Jag tror att det mer handlar, eftersom jag råkar vara kommunstyrelseordförande i en kommun som har många nya svenskar som sina invånare, så är det mer säkerhetstänk som jag behöver offra. Okay. Därför att jag har en svans av liksom sverigedemokrater eller där värre efter mig. Så det är mer sådana frågor som är liksom mer problematiska. Ja. Nej, det är också ett bagage att ta. Mm. Hur ser du på din roll som förebild? Du har en lång karriär som förtroendevald. Ja, överlevt så här långt ju. Jag har överlevt, och det är väl klart att jag vet ju spelreglerna. Det är liksom ledande befattningshavare, oavsett om du är politiker eller jobbar inom offentlig förvaltning, stat, region, landsting eller kommun. Ni vet ju förutsättningarna. Jag menar, händer det något, gör vi bort oss, misslyckas med någonting, så riskerar det att vara i tidningen nästa dag. Och då är du själv. Och dessutom, du har aldrig varit så betydelsefull som vid det tillfället när media presenterar dig.
Ja, men jag är inte någon toppmoderat så att säga på den nationella arenan och sånt här, men jag kommer omedelbart att ha första sidan på Expressen och Aftonbladet med rubriken toppmoderat fast för vanligast förekommande i politiska sammanhang är rattonykterhet, om jag tar det som ett exempel. Och det är väl klart att jag sköter mig. Och sen tycker väl jag behöver ju inte anstränga mig för att låta bli det, vill jag väl säga. Men det är klart att det påverkar. Och det påverkar familjen och omgivningen också. Det innebär ju till exempel, vi har kameran på det här. Ja. Så när jag ska slå runt med mina kompisar, och då är det kompisar som jag har vuxit upp med sedan 14-15 år, och vi har riktiga rövarskivor, då gör vi inte det på vissa ställen som är publika. Utan vi kan åka ut i skogen och så sen supa skallen av oss och tycka vi har att sitta och sjunga och bada nakna och göra vad vi vill, va. Det gör inte vi så fort jag misstänker att det finns ett publikt inslag någonstans. Och det påverkar också, tror jag, just det här, håll er under radarn, det gäller oss allihopa. För när radarn sveper då liksom vill man inte vara den som radarn söker efter. Pratar ni om det här i partiet, det här med, för jag tycker det finns en krock på ett vis emellan det här samhället som vi har nu som är väldigt individualistiskt, alltså man ska kunna lyckas som person och det är lite så där amerikanskt follow your dream och sociala mediers utbredning och så. Samtidigt så tycker jag att man granskas väldigt hårt som individer, liksom både och på något vis. Pratar ni om det i partiet eller i sinsemellan att ni tycker att ni är hårt granskade? Eller är det så att det inte är så något stort samtalsämne förrän det händer något? Idag kan jag säga så, hemma i min landsända så har chefen för tingsrätten, lagmannen, åkt dit för rattfylla. Kan jag säga att det är inte så kompatibelt med yrket, om jag säger så. Apropå tillit. Nej, men det är klart att vi pratar om det. Och det blir ju aktuellt flera gånger om året. Ja, för det första, vilka bilar har vi, de miljövänliga eller inte? Så kommer den redovisningen. Och så sen kommer hur mycket vi tjänar. Och så sen kommer redovisningen om hur vi bor. För att ta några exempel på löpsedlar och listorna som kommer. Och då växer det här. Jaha, liksom, vad exponerar du är och ni är etc. Men det tillhör ju spelet. Sen kan jag tycka ibland att om folk tycker så att man är obekväm i den här situationen. Ja, men det finns ju också inom politiken tycker jag en skenhelighet. Just när det gäller att förhålla sig till regelverket och vara duktig och hålla sig inom regelverket och allting. Och så fort man har lämnat det politiska uppdraget då börjar man titta efter hur maximerar jag alla systemen så att det passar mig. För det finns system som man kan maximera och det finns förtroendevalda som gör det. Och då kan man ju fråga vad tog tilliten? Det upphörde den när man slutade uppdraget. Att värna förtroende och tilliten, men det verkar vara så på väldigt många håll. Oavsett parti nu. Jag tänker att jag hoppas att många av oss som är förtroendevalda, åtminstone om jag går till mig själv, så är det ju värderingar vi bär. Alltså som vi tycker. Det är inte så att det är liksom ett problem att behöva för min del att betala skatt eller se till att jag faktiskt följer och deklarerar rätt och så vidare. Det ligger ju liksom i min värdegrund också att man ska göra rätt för sig. Och jag kan också hålla med att det blir problematiskt när man byter sida fort och då helt plötsligt slänger bort allas värderingar. Det kan jag tycka. Att ha liksom funderat på hur man egentligen funderar kring det och om de inte satt så djupt värderingarna utan det bara var något som läpparnas bekännelse. Men någonstans så blir det ju också, jag ska vara fullt erkänna att när alla sociala medier, det är klart att jag tänker när jag lägger upp en bild, är det okej att Niklas Svensson använder den här vid något tillfälle? Och det är liksom mitt filter för att ha koll på om jag kan publicera något eller inte. Så. Men det tror jag att alla skulle egentligen må bra om man hade ett filter. Skulle man vilja att den här bilden faktiskt var i offentlig media? Jag har ganska mycket tonåringar runt omkring mig och brukar säga, tänk den dagen ni söker ett jobb. Då kommer din arbetsgivare googla din Facebook och har du då mycket så här alkofester och sånt där så kanske det inte är dig som de kommer ge jobbet till. Så att vi delar ju med oss av rätt mycket. Men i mitt tidigare uppdrag när jag jobbade för partiet så var en av mina uppgifter att ringa till sådana som jag själv nu är när de hade publicerat någonting på fredag eftermiddagen och säga att det där plockade du bort.
det var en väldigt speciell resa kan jag säga. Kvinnor tog bort det på en gång, men så här, nej men det, bara, du tar bort det. Så, så att jag tror att alla partier har en, den typen av funktion också. Som jag faktiskt... tror du var bra på det också. Ja. Så. Ja, en liten kort fråga, bara ett kort svar här också. Om, det, om ni ska föreslå en enda åtgärd till Laura Hartman som kommer så småningom. Hon ska utreda det här. Men bara ett tips från er till henne. Vad är det som är viktigast? Vad är det som nu är viktigast för henne att tänka på? Så får hon svaret här innan hon har... Ja, alltså, jag tycker att hon ska beakta att tillit är inte bara en fråga som... medborgare och kommuner och landsting ska visa i förhållande till, till den statliga nivån. Jag förutsätter att den statliga nivån också visar tillit att medborgarna faktiskt kan göra sina val. Att kommuner, landsting och regioner kan hantera medel och pengar på ett förståndigt sätt utan pekpinnar av typen nu ska poliserna få högre lön, nu ska lärarna få högre lön, nu ska sjuksköterskorna få högre lön. Vi klarar det här. Men visa då den tilliten, för det är inte bara en ensidig sak, utan den ska gå åt båda håll. Ja, jag vet inte om jag har en rekommendation till Laura att göra. Jag tycker att det problematiska nu är att i min tidigare roll så var jag kommunalråd med ansvar för utbildningsfrågor. Och då var det så uppenbart att alla föräldrar tänker om den skolan deras egna barn går i att de har haft tur, för den är bra. Men alla föräldrar säger nog så. Men tilliten till skolsystemet är så enormt lågt idag. Om man tittar på föräldrar generellt. Och då tänker jag att vi behöver börja fundera på vad är det som gör att vi inte har tillit till längre att man kan få leverans. Och det kanske handlar om tilliten till medborgaren på något plan också som man behöver fundera på. Mm. Tack hörni. Vi säger tack till Thomas och Ebba. Men stå gärna kvar här så tänkte vi släppa in er som nu har suttit och tänkt på alla goda fantastiska frågor som jag inte har ställt. Är det någon som sitter och funderar på någonting? Ska vi skicka ut micken här då ska vi se. Så att du kommer med på den här världsutsändningen här. Tillit kan väl inte handla om att ni uppför er ordentligt. Inte super och fester och bara nakna och sånt. Utan, jag vet ju vad, hur pressen har, jag kan ju se allt det där. Men handlar inte tillit upp ytterst om vad ni åstadkommer. Och det kan inte vara liksom tillit för personer och organisationer, utan det är väl ytterst vad ser medborgarna händer i samhället. Och det är naturligtvis det stora jätteuppdraget, men är det inte där skon klämmer ytterst då? Och om medborgarna tycker att ja, ser den tilliten, då slår det över på personen också. Så att det är, ni kallar för leverans, det låter lite, men ja, hur ser medborgarna på att det går framåt eller inte? Nu har vi Donald Trump och vi har alternativa sanningar och vi har sverigedemokrater och vänsterpopulister och högerpopulister och mediepopulister inte minst. Så hur åstadkommer man egentligen ett resultat? Så det handlar om. Då ska jag få chans att svara på detta. Ja, precis. Vi tog den lätta frågan först. Vem vill börja svara? Jag håller med. Problemet är ju att visa på resultatet är mycket mer komplext. Det är mycket lättare att skriva om jag har badat naken på Sergels torg än att skriva om vad jag har levererat i min kommun. Och det kan man ju fråga, hur kommer vi till att vi faktiskt pratar om resultaten, de riktiga resultaten? Och hur vi har levererat? Och om någon knäcker den frågan så vill jag jättegärna ha det svaret. Jo, men... det är självklart det ligger inte mycket i vad du säger. Och jag berör det också utifrån också att man ska visa ett ansvar och liksom svara upp mot... Men jag tror ändå inte att det räcker med bara resultat, utan det handlar väldigt, väldigt mycket om hur når du resultaten? Gör du det på... Ja, ursäkta ett gammalt uttryck, men jag har väl passerat bäst före datum för länge sedan. Och det är liksom, gör du det på ett respektfullt sätt? Har du dem med dig som du jobbar med, eller använder du någon form av maktspråk som gör att du kör över människor i din omgivning eller uppfattningar? Det handlar ju om den delen också. Men självklart, resultat, ja. Men trots goda resultat så blir många regeringar avsatta över hela Europa. Likadant, vi växlar makten trots goda resultat.
var och en på sitt sätt hur vi redovisar dem naturligtvis. Dock inte i Botkyrka, men det är ju någonting helt annat. Ja, jag har en del moderata kommuner i din närhet också som väl matchar dig. Ja, fler frågor? Ja, vi skickar micken till Roger här. Jag skulle vilja testa er kommunalgrå, får man säga så, som en grå vardag som kan vara en fantastisk vardag. Alltså ni är ju nu i region Västmanland och Botkyrka kommun och nu är ni i en fas, om man ska vara riktigt så här, in i systemen, då ni arbetar med att ta fram budget för 2018-2020, eller hur? Och det arbetet är just ett arbete som tuffare går i alla kommuner och landsting och regioner, och där det nästan avgörs varje gång, va? Och så är det lite anonym och lite grå vardag så här. Hur arbetar ni med budget för 2018-2020 på ett tillitsfullt sätt? Och hur ser en sån process ut när den inte är tillitsfull? Det var en liten lätt fråga också. Det ska ni få svara på. Nu får du börja. Du är ju i opposition, ja, så du har det ju lätt. Jag har ju mycket lättare naturligtvis. Jag menar, jag har ju en öppen och transparent process. I en konstant dialog med medborgarna där vi då problematiserar, skissar på lösningar och redovisar de skarpa förslagen. Vi läcker som ett såll under den här processen bara för att kunna få ett medialt mediautrymme. Så det är en del av sättet vi arbetar på. Vi har ett förankringsarbete både på båda sidor hos båda partierna som handlar om att vi måste ha med partiorganisationen både lokalt och regionalt för det program vi lägger fram. För annars har vi har, i Västmanland till exempel har vi 4 sjukhus. Försök att röra något av dem nu får ni se. Ja, det, precis. Jag menar, vi jobbar kontinuerligt med den här processen. Men i slutändan så kommer det också fram till att det är ju landstingsgruppen, i mitt fall då, eller regiongruppen, som äger budgeten och lägger förslaget. Och där kan det vara stundtals hårda diskussioner med en lokal partiorganisation eller en regionförbunds- och partidistriktet, om man säger så. Det kan det vara hårda diskussioner. För vad de vill på den ena sidan ska vi finansiera inom ramen för en budget. Så att det är inte samma sak alla gånger. Och då hävdar vi ju naturligtvis vårt ansvar. Och så naturligtvis så söker vi kompromisser. Jag tänker att vi har precis lagt om vår budgetprocess och också nu tagit ett helt nytt måldokument som vi tog i kommunstyrelsen igår för 2018-2021 som vi tar till och med. Men hela den processen har ju handlat om hur man tar fram nya mål. Och då har vi jobbat i politik med tjänstemannastöd att få fram mål och målsätta mått. Och det bygger ju på att vi liksom har inputen vad vi vill åstadkomma och tjänstemännen, att vi samt hela tiden har en dialog kring dokumentet och har haft en väldigt tydlig liksom process. Hur ska det här se ut och vad finns de olika avsändningsperioderna? Och sen inför att vi nu skulle ta våra budgetramar, då hade vi analysdagar med hela förvaltningen och alla partier som sitter i fullmäktige där man gick igenom. Men vad är det de utmaningar som respektive förvaltning ser, så att inte bara vi i majoritet ska ha samma bild? För sen har vi en väldig fördel av att vi har tjänstemannaorganisationer att bereda allting åt oss. Men att vi i alla fall ska ha samma underlag när vi går in i budgetprocessen. Men nu när vi har tagit dokumentet och sen när det ska tas i fullmäktige, då vidtar ju arbetet i respektive förvaltning och nämnd. Och där kan jag ju se att frågan om tillit mellan nämndsordförande och förvaltningschef blir enormt viktigt. Då kan man, jag skulle kunna sätta en grad som beteckning på varje, vad det är tillitsfullt och vad det inte är tillitsfullt. Och det märks också sen i de förslagen hur svårt vi kan tycka. Du tyckte inte om ordet leverans, men det är ju liksom någonting som, ja, men vi vill ju se till att nu fattar vi det här beslutet och då ska vi få det här resultatet. Och då blir det lätt att prata i leveranstermer. Men det handlar ju väldigt mycket om att faktiskt processa och komma fram till att man har en gemensam syn på. Och där man också respekterar att vi har kanske också en annan logik. Ibland när tjänstemannaorganisationer, det är jättepåtagligt. För det är inte så att jag vill ju inte bara se till att det blir jäkligt bra för Botkyrkaborna. Jag vill ju också se till att vi faktiskt kan göra mediala utspel på det. Så att det syns att vi har en idé om vad vi ska göra för Botkyrkaborna. För det är ju så vi vinner val. Inte bara att vi har skött oss, utan vi vinner ju val på att vi har en idé om vad vi vill ta Botkyrka någonstans. Tycker ni generellt att de beslut ni tar, att de blir genomförda i verkligheten? 85% kanske. 85%.
Det är ju en av utmaningarna för förvaltningarna att genomföra de beslut som är tagna. Och det tror jag alla brottas med mer eller mindre av lite olika skäl. Ibland springer tiden ifrån dem så att de är inte så relevanta. I andra fall var majoriteten så lite så man kanske nästan inte tycker att det är någon idé, för det är bara några veckor kvar till valet och vad vet vad som händer sen. Alltså det kan finnas alla möjliga knepiga ställningstaganden. Eller att proteststormarna blir så stora så att de inte är genomförbara. Till exempel om man nu skulle komma på den hemska idén att lägga ner ett sjukhus. När under en mandatperiod kan man ta en sån process och få den tillitsfull? Eller en skola på landsbygden för den delen? Finns det någon sån mandatperiod överhuvudtaget? Men det är klart det finns det. Men om du hamnar i en situation där du då tillträder, nu utgår jag från att du tillträder båda två här då. Och du inleder en process till exempel att försöka få balans i ekonomin eller på grund av att du kan konstatera att medicinsk säkerhet inte blir tillräcklig omfattning om att man inte lever upp till den. Ja, då har du ju en resa att göra. Du kan ju ha den intentionen när du går, du ska få ordning på det här och enda sättet att göra det på, då är du ändå i slutet av mandatperioden. För resan har tagit så lång tid. Och då är det liksom, då måste du ändå lägga fram det. Jag menar, det har vi ju haft många exempel på. Och det har ju då har ju sina konsekvenser. Så att, rent om vi ska utgå oss taktiskt, så det är klart, ju tidigare en mandatperiod desto bättre. Men det går inte till så i verkligheten, det funkar inte så. Så är man på år två kan man inte starta vilka ärendeprocesser som helst? Jo då. Det kan man. I opposition kan man ju starta vilken dag. Nej, det ska du också göra. Det går. Det är din uppgift och ditt ansvar. Ja, härligt. Fler frågor hörni? Eller så tar vi lite bensträckare. Ja, vi har en fråga till här så kan vi ta en bensträckare sen. Så eftersom... Ja. Hej, jag heter Roger Svanberg. Jag jobbar på Kommunförbundet Stockholms län. Och jag har egentligen en fråga till Ebba, för du har en annan politisk roll också. Du sitter ju som KSO i det här samarbetet i länet med de 26 kommunerna. Med en ganska hög ambition då, sinsemellan, att faktiskt utveckla samarbete för allas bästa. Vad är tillit i det perspektivet att faktiskt samarbeta med andra där man väl antagligen måste investera åt båda hållen i att ge och ta? En annan roll än den du har hemma då kanske? Och då är frågan hur ärlig jag ska våga vara. För att vi har ju, om jag börjar liksom vi har ju också ett samarbete på Södertörn och det upplever jag att det är väldigt inarbetat och det är väldigt prestigelöst. Men jag tror att det finns en större tillit i KSLs styrelse mellan olika parter. Men ibland så kan jag uppleva att KSLs KSO-träffar, då kan vi vara väldigt mycket våra partier. Och det är inte alltid helt framkomligt. Så. Men jag leder ju också gymnasieregionsgruppen. Och där har vi inte alls partibok på samma sätt. Liksom. Så vi... Ju mer vi lär känna varandra och i olika roller så tror jag också att man bygger tillit. Men det, där blir ju frågan egentligen att det blir ju vissa personer som jag har högre tillit till. För att jag har sett dem, att vi har kunnat komma fram till bra kompromisser tidigare. Eller liksom, där vi har kunnat förenas oss. Att vi kanske till och med, kanske inte ens behöver kompromissa. Vi kanske till och med har samma åsikt i olika frågor. För det är ju så att man ska aldrig glömma bort att oberoende vilken partifärg man har, sitter man i majoritet så leder man ju och driver vissa utvecklingsfrågor som man är emot när man är i opposition. För det är liksom så logiken fungerar i en kommun. Så att det är ju, och det förenas ju, att alla kommer vi bygga jättemycket. Och då blir ju den typen av frågor jätteaktuella och infrastruktursatsningar och så vidare. Fast då är vi kanske konkurrenter med varandra i vissa frågor. Så att det är ju, ja, så det är en balansgång hela tiden. Okej, hörni, då tror jag vi säger tack till Ebba och till Thomas.